imorse sa mamman son hej då för sista gången. Hon visste det var något skumt när han gick ut i trappuppgången. Han hoppade in i bilen när hon stod där på balkongen och viskade älska dig min son och hamna inte i något krångel. Där åker de iväg några kvarter bort, räknar para från rånet och de planerar med brott. Ett skott hördes i trappen och de vet det kommer fler skott. Och de vet det kommer fler skott. Jag ser med serien, den brinner folk i trakten. När försvinner raka vägen ner till helvetet och visar upp till himlen. Mannen, killen, han har drömmar på att bli miljonär bre. Det är därför han står i centrum och säljer i alla väder med dyra och fina kläder. Bilen står parkerad medan killen gör affärer. Han går all in och tänker fuck alla, det är han som äger. Han vill göra pengar, bror, för att pengar det styr hela denna världen. Min mamma gråter, bror. Men varför gråter hon? Är det för att dottern hennes hoppade in i snedförbron? Är det för att du glider runt med väst upp i solen? Svarta pengar hänger med alla kriminella runt där du bor. Är det för att du ej har sett något bättre innan du blev stor? Är det för att hon har dåligt jobb på grund av religion? Men ändå hon jobbar och sliter för dig och din bror och din pappa. Han stack för länge sen. Han taggade när han taggade ifrån fängelset. Med slutet på historien här i orten. Sluta med att du ska gå in i din port, bre. Bara rullar upp, bam, rakt på foten. Du faller ner på marken. Det gjorde ondare vad du hade trott, bre. De avlossar andra rakt i din panna. Ambulans och Aina, de kontaktar din mamma. Hon släpper luren, faller tårar. Önskar mer än allt att du stannar. Hemma hos henne så ni kunde vara med varandra.